Tjena, där drog man till en Minecraft-video. Så, vad har hänt? Så in och sånt, men i alla fall. Så, nu när vi kör på 1.7 har en del block buggat sig och förresten har jag inte fixat min texture pack, för nu har ju så här stained glass kommit, så att jag har inte fixat det än, men jag ska fixa det. Och kolla på den här workbenchen, den känns också fel. Jag tror att den där ska vara på andra sidan eller någonting. Vänta. Om man kollar, om ni kollar här, så ser jag att den där saxen är där. Så den där är också buggad och furnacearna är buggade. Om man gör så här. Nu är det lite svårt att visa kanske, men om man tittar så känns det som att den är fel alltså. Så idag tänkte vi skulle försöka fixa här uppe. Och nu, förresten, nu har det börjat snöa. Åh nej. Eftersom att det här är så högt uppe så börjar det snöa. Och jag tror inte jag vill bygga något enormt slott här uppe då. Utan jag vill nog mer ha som en, jag vet inte, alltså någon ställe man kan typ, alltså jag är inte helt säker på vad jag ska göra, men jag vill kanske kunna ha en sån ställe jag kan testa grejer. Jag tänkte fixa en gång upp hit ändå, så man kan gå upp hit. Så jag tänkte hugga bort typ all sten här och sen så sätta dit dirt, så att det blir gräs. Men det kommer bli snö här, så kanske inte så, det är liksom inte så värt det kanske. Men jag har ändå tagit bort ganska mycket, så tänker ni göra den då. Och sen hade jag tänkt att bygga en armor equipper. Och för ni som inte vet vad det är för någonting, så jag försöker förklara att det den grejen gör är att man ställer sig på ställe. Så finns det dispensers som gör så att man får på sig sin armor. Och jag såg en bra hur ska man förklara, en bra som mekanism. Så jag tror det var Mumbo eller Mumbo Jumbo som gjort den. Och egentligen heter han bara Mumbo, eftersom att förut var det två stycken som hade den kanalen och den andra heter Jumbo. Så jag tror han är någon sån, och då såg det Batman style någonting eller vad det var. Jag kommer inte ihåg, eller om det var så här, ja, något sånt. Så varför inte ha en sån? Och då tänkte jag göra något, om det går, jag tänkte göra något sånt system som man kan lägga i armorn i, som sen sorterar ut den, så att det blir, eftersom att det är fyra dispensers till alla de här fyra olika delarna, så tänkte jag att man skulle kunna kasta in alla dem, sen så sorterar den ut den, så att någon hamnar i den, någon hamnar i den, någon hamnar i den, någon hamnar i den, alltså den dispensern. Det spelar ingen roll vilken dispenser de hamnar i, men det måste vara en i varje. För annars kommer det bara, om det bara är ett pulsslag eller hur man ska förklara, så blir det bara en armor piece man får. Och sen så på tal om den buggade blocken, så dörrar också buggade. Jag antar att ni redan har märkt det, för att jag var inte den enda. Och om ni kollar på när jag hugger sönder blocken, så den här sprickorna som blir, jag tror de också är typ vända så att de är tvärtom. Så mycket för många gånger, ja. Men det kommer antagligen inte komma upp på terräng nu, för nu är det ju Minecon i USA, så ja. Om de inte kan släppa den därifrån, men antar jag att de inte kan göra. Jag tror inte de sitter och programmerar nu. Och den, jag sitter och tittar på den livestreamen, den går just nu när jag spelar in det här. Och idag är den 2 november. Alltså lördag. Och den kommer antagligen upp till söndag den här videon, så kanske nu är det livestream.
Men det är precis beroende på när ni kollar på den här videon så. Men ska nu försöka hugga bort där. Får jag någon timelapse eller någonting? Ja, oh, kolla! Eftersom att nu är det... Jag vet inte om det kommer vara så för alltid, men eftersom att det nu har varit Halloween, så 1.7 så kan det spana witches i... Vad är det? Det kan spana witches. De är väldigt rare, och det spanar den här. Nu ska... Ah, kom igen! Men den var här nyss, jag ska se vart den var igen. Där! Och de kan droppa bra grejer. Så vi ser. Ah, da. Oh shit, vad är det? Ja, oh, han dog. Man droppar den. Pinnar. Åh, oh, nej, där var den till. What? Eller nej, ska jag inte säga, men... Ah, den på... Gav mig poison. Mer pinnar. Aj. Ah, nu får vi... Vänta. Kan det hamna någonting mer här? Jag tror att det är respiration så ser man asbra. Men... verkar inte som det. Mm. Kom igen, dör inte. Ah, nu återgår jag till timelapsen. Oh shit. Nu är det där klart där uppe då, men jag tror inte jag behöver jobba med på den, det blir ganska långtråkigt. Men jag ska säga, jag vet inte om jag har visat det här. Att jag har tagit bort min elevator helt. För att... Ja, det fanns... den var väldigt jobbig, den fungerade inte riktigt. Och jag orkade sitta och fixa det, jag tror inte det gick att fixa riktigt. Och det fanns inte så mycket annat så jag gjorde bara så här. Så kan jag stänga av ljuset. Och det ska vara någonting kul med det. Så där. Ja, jag tror jag kanske visade det. Men ja. Jag funderar på att jag ska visa en grej borta förresten. Den här farmen använder jag inte så mycket. Så att jag funderar på kanske jag om den här till halva den här en gång bort hit. Och sen ska jag visa varför här ute då. Just det, där är ett sånt där nytt träd som jag planterade. Jag ska ta bort det där sen, men det är mest för att. Jag ska visa alla slags vad det är till för. Men här, jag satte lite vattenfall. Jag ska visa på ett annat ställe också. Jag satte det där, jag borde sätta det där borta kanske. Det har varit coolt. Jag har satt lite vattenfall där. Som blir rätt stort. Men om vi kommer bort här borta. Det hade varit rätt coolt om man kunde göra en gång genom på potatisfarmen där då. Och sen komma ut någonstans här. För... Just det, här är typ allt jag fick från timelapsen. Men väl då desto mer utgången från... Tjena! Oh my god. Oh my god.
Oj. Shit, vad det laggar. Åh. Åh, slutar det. Det är lite bättre i alla fall. Hatar lagget. Ja, det blev inte så farligt. De sprängde bort, men... i alla fall... oh shit, det kommer bli fler creepers. Tror du vägen? Det hade varit coolt i alla fall att ha en utgång här typ. För då kan man alltså gå fram hit, titta ut. Och den här ska bara gå och öppna inifrån då typ. Och så kan man gå bort här också och gå ut hit. Och sen så här en liten ö, den här kan jag använda för att typ plantera träd på. Så man kan hugga ner. Kanske. Och... här är lite fler typ oceaner med eld på. Jag måste ta bort det. Och nu glömde jag sätta på timern igen. Skit. Måste ta bort den här elden. För att... annars... det ser inte så fint ut. Det är en direkt som inte kan brinna upp. Liksom. Och jag kan förresten gå runt ön lite och visa för ni som inte vet hur det ser ut. Shit, så mycket eld. Så, ja, min Batcave, det ligger ju, det är en Extreme Hills ö. Och den ser ut så här, från baksidan då. Oh shit, mycket eld. Och, ja, jag bara hittar den här. Den ligger ganska nära min stad, alltså Wood Lake faktiskt. Den ligger dit borta, tror jag. För jag åkte båt och hittade den här, det var rätt nice. Så jag tog den. Och, det enda dåliga med det här är att, ja, man måste gå igenom Nether för att ta sig över. Väg, men annars gillar jag det faktiskt. Och jag måste bygga ut min Batcave. Jag ska visa på ett annat ställe, jag tänkte göra en utgång också. Ska se. Shit, mycket eldar alltså. Eller eld. Och det finns enormt lite träd. Det borde faktiskt plantera träd här. Spruce-träd och vanliga träd. Fundera på det. Så det borde jag göra någon gång. Jag kanske borde göra det nu. Så det här är... vart jag fixar... spruce-trä och sånt. Eller... ja, det heter spruce-wood. Spruce-wood, vill jag säga. Så egentligen det enda jag gör är att hugga ner allting och sätta dit en sapling. Som vanligt, det är det lättaste sättet att farma träd tycker jag. Jag orkar inte göra en så här enorma träfarmer. Det, visst, det är smart, men det är ganska jobbigt att bygga. Men det här ligger väldigt nära min Batcave. Nu har inte jag så mycket enderpearls kvar, men kan visa vart det ligger. Om vi går bort ut på den här grejen. Här. Och sen så ligger min... nu ska vi se om jag kan generera. Kom igen. Ja, där borta ser ni att det börjar generera lite. Det är min ö då. Ska vi se. Om vi tar oss upp. Det ser ut som att det liksom är vatten hur högt som helst. Fast här är ju vattenytorna, vad heter det? Eftersom om man tittar gräset liksom. Och under är det inte gräs. Men det känns ändå som om det skulle kunna fortsätta högt upp som helst. Det är ganska konstigt. Men så här är en annan sida från min ö. Och här är också ett litet vattenfall. Och en ingång här typ. Jag funderar på kanske genom pistonväg här så man kan åka in med båt. Eller så ska jag sätta det där. Bara för att den här, det är en annan del av ett annat berg liksom. Eller vad man ska förklara. Som vi går upp här ska visa. Åh, det var bara ramla ner.
Okej, jag är nu uppe vid... ja, det är... gjorde en timelapse. Jag vet inte vad jag ska kalla det här, men... och här är alla... här kan jag visa alla lådor. Förut var ett berg här. Och det var så här mycket sten fick vi. Sen sprängde jag bort det allra sista. Det här har jag dört också. Sen så här har jag lite till sen. Men... vad har jag gjort förut? Jag visar runt lite. Och där slutar vi då. Om vi går bort här borta så ska jag visa en cool grej. Och så ska vi plantera lite träd. Jag ska ta lite ben. Vi har ben i alla fall. Nu är det så tråkigt att man inte har enderpearls. För det går så mycket fortare. Vi går ner här. Så tänkte jag att vi skulle plantera lite träd. Vi sätter den här. Boop. Ska vi sätta den här. Alltså det ser ut så här här. Ser fint ut med såna här spruce här tycker jag. Sätter lite såna lite överallt så. Blir finare här. För det har alltid varit så himla typ. Det ser ganska dött ut. Dött ut. Måste jag tycka. Eller måste jag hålla med om. Och här tänkte jag också göra någon så här pissen då grej. Typ som man kan gå, att det kommer upp en så här pistons, eller block i marken. Och sen så kan man gå in här. Så det borde jag fixa. För om ni vet min farm, mina farmer och min mobspawner eller mobtrap grej. Där de chesten sitter och min kofarm. Därifrån kan man dra en väg hit. Ja, vi borde sätta ett träd längst uppe här också. Där det ser coolt ut. Gör så här. Så att vi där. Och bara se att det blir så ganska högt. Ja, bra. Och nu tycker jag... eller vad heter det? Bra. Det här trät har de gjort om nu. Så det ser mycket bättre ut fast det ser väldigt annorlunda ut känns som. Jag får för att snälla och slösa bort massa bunnil. Nej. Så. Det ser mycket finare ut här. Sen ska vi ta och sätta dit lite vanliga träd sen också. Så vi behöver inte sätta dem här allt för ofta. Börjar se bra ut. För om ni såg slutet av mitt förra online-avsnitt som jag hoppas att det var alldeles bra. Jo, det måste jag ha haft. och i det så hittar jag en cool biom. Alltså en Extreme Hills biom. Kom igen, väx snälla. Nu slösar jag massa. Och i det avsnittet så var det så här plus biom. Det var rätt nice. Och där var det lite blandat. Så det vill jag gärna ha hemma. Väldigt roligt det där. Men visst. Så det här blir väldigt jobb att sätta runt om. Men nu har jag någonting att göra. Okej, nu ska vi se. Nej, vi sätter den där så. Och där sitter det vanligt träd. Det är bra. Så där, vad tycks. Så när jag sätter dit väldigt mycket träd, jag har gjort det där borta med. Och jag ska sätta dit mer där. Men ja. Och sen så tänkte jag att vi ser att där det börjar snöa kan trädgränsen gå. För så är det i verkligheten att träd kan inte växa upp som helst. Jag vet inte vad det beror på, om det blir för kallt eller om jag vet inte om det är för alltså
annat lufttryck eller någonting, jag vet inte riktigt. Eller för högt luft, jag vet inte om det blir högre. Jag har inte riktigt koll på det där, men i alla fall. Eftersom att det blir annat lufttryck det så högre upp kanske det har roll, jag vet inte. Men ja, så jag försöker stänga av där det snör. Så det ser ut som en trädgräns och sen där ska jag sätta lite träd, eller något träd. Så det ser nog rätt bra ut, tror jag. Så. Och här borta har jag sett lite träd också. Ja. Så. Det var allt för den här videon. Så tack för att ni tittade. Så syns vi i nästa video. Hej då.